Vilken gädda det är för skabbarn. Fetinggädda. Som ska gå för gå tillbaka. Vi har fiskat gädda i typ en timme. Fått ungefär noll. Och så bestämmer man sig för att fiska abborre. Jag vet inte om man gör fel eller rätt då. Tjena! Tjena det! Vi tänkte fiska lite abborre ikväll. Ja, så vi tar och visar hur man gör. Vi gör en liten how to abborre på IACs vis. How to abborre, hur vi gör. Ja, vi fiskar mycket med ekolod. Det är absolut inget måste, men med djupkarta och så kan man se exakt strukturer och det är ett att sitta abborre många gånger. Det är ett fantastiskt hjälpmedel och det är jättetydligt att se stim som kan vara abborre eller betesfisk, men ofta hittas man abborren även runt betesfisken. Så har man möjlighet att skaffa ekolod. Ja, så speciellt om man ska söka i ett helt nytt vatten, vilket vi kommer göra nu. Medan man letar abborre och strukturer som Kricke sa tidigare, så varför inte passa på att bara slänga ut en valfri jigg eller wobbler eller vad som helst. Medan man letar. Kan hugga? Vem vet? Att har drinat fisk så ofta, men när den gör då är den stor. Det kan vara gös, den hänger med väldigt snällt. Men vad fan är gös? Det är inte sånt där. Det är det. Ingen aning om. Det ser gös ut. Det ser gös ut i vattnet. Hurra, det är gös! Det är en gös! Här av alla ställen. En gös på min abborrjigg. Nummer, jag vet inte ens vad. Nummer mycket. Den är upp och ner. Men jösses då. Det gör väl inget. Hela den här sjön är upp och ner för fan. Det går inte bra. Gösen terroriserar oss. Noll abborre. Fem gös. Ja, vi kämpar vidare. Det är faktiskt abborren. Vad gör du? Jag tog en abborre. Varför? Och den är ganska fin. Varför? För jag är bäst. Och den här får vi redigera bort. Nu förstör du allt. Så, efter många om och män och gösar så... Nej, män har vi inte fått, men gös har vi fått. Men... Det är kul, men jag är lite besvär med gösen idag. Vi ska se om vi kan att ta några till. Att de är i vägen. Den är helt sjukt besvär. Några häck i alla fall. Hej. Nu är det dags för x-ray. Just det, skål vi, fan. Vi hade ett bett. Vi måste ta en abborre innan vi får öppna vår x-ray. Nu är det dags. Woo! Skål! Thank you.
kastar. Just nu är jag på 5 meter ganska exakt. Då väntar vi tills linan slacknar. Då vet vi att vi är på botten. Och så rycker vi hem den. Några ryck. 2, 3, 4, 5 kanske. Spänner linan lite grann. Låter den sjunka igen. Och sen fortsätter. Åh, fisk! Och sen i droppet tar de oftast. Rapen där är strategiskt. Den är otroligt viktig. Hänger fisken bara med så är risken stor att den gös. Fast nu... Fast nu var jag här en abborr... En abborr i gösform. Abborrvideo. Alltså vi gör vårt bästa, vad ska jag göra åt saken? Bort har vi starköl. Ja, det där gick ju inte riktigt som planerat, så vi skrotar den här idén med haut och abborre för nu och så ger vi oss på det senare. Men det är så fisk är, man får inte alltid fisk och både jag och Anton, vi förstår det här att det är så fisk är. Man får inte alltid det man är ute efter och då får man ge sig ut igen, man får ingen fisk hemma i soffan i alla fall. Så vi gör oss ut, kör lite gädda och riktar större gös idag. Så kommer det lite mer filmer snart. Det är bara att hålla utkik.